bajs är som inte var till sin fördel senast. Thomas bara stor i steget och galopperade till och med i uppvärmningen. Hur har det sett ut nu, Göran och Jennifer? Ja, det är tydligt bättre. Ja, det ser bra ut. Björn Goop har lyckats med att ställa ordning, i alla fall inför provstart och uppvärmning. Det ser ju, som du sa, till och bättre ut än senast, och det ser bra ut. Goop måste vara nöjd. Vi skymtade två Sorbet. Jag träffade Per Linderoth igår och han berättade ju om den. Jag funderade kring att jag skulle välja att lägga upp taktiken. Jag sa att jag bara skicka upp honom i döden, så har du en elitloppsfinalbiljett klar. Vadå finalbiljett? Jag vill vinna elitloppet. Ja, men det är så klart. Och Sorbet har ju verkligen styrka och mod. Och som du sa, utvändningledaren, det har ju inte bekommit honom. Fast normalt sett så är det tufft att slå yttersta eliten från tuffaste läget i loppet. Ja, han var så en spetsaspirant där lite upp bakom Sorbet. Mycket spännande. Ett spår invändigt av tre diskobalanter som är laddad. Han är laddad, och det är det som är, kan han bli för laddad? Det är ju ingen publik som hejar på och sätter nerverna i ostyr då för diskobalanter. Men frågan är ändå om att han håller sig så pass på mattan då att han spetsar, och då är det såklart att han blir svår att hinna kapp. Björn Goop säger ju att, ja, försök ni, jag tror att jag spetsar. 8 Earl Simon avslappnad i sin provstart. Mycket avslappnad, men han ser ut att trivas väldigt bra på Solvalla. För ovanligt en skull, galopperade Chief Orlando senast idag i fin stil i provstarten där. Ja, men man får kalla det olycksfall i arbetet, men ändå inte roligt att ha det i bakhuvudet när man åker upp till start i själva elitloppsförsöket. Och så skymtar vi ett nytt test också av Fredrik Larsson, 6 miljoner dollar Ryan. Ja, han ser ju fin ut, taggad men inte för laddad, utan mjuk och smidig bara. 8 Earl Simon här i lite raskare farten. Ja, han kan verkligen förflytta sig, men inte helt klockren i stilet som jag var inne på, men det biter väldigt bra. Och alldeles strax har vi bara 2 minuter kvar. Vi kan efter. Simon, i väg på ledaren
2 Sorbet. Sedan som femte nummer 6 Million Dollar Ride. Framutöver de tätturon kommer 8 Earl Simon. Först in på upploppet 4 Missile Hill. Här kommer 8 Earl Simon stormande för Frankori. Därutöver 19 nummer 6 Million Dollar Ride. 8 Earl Simon har hållat gap. 8 Earl Simon på väg att vinna det första försöket. Hittar till 4 Missile Hill. 8 Earl Simon som vinner. Och med till final även 4 Missile Hill. Ja, det var roligt att se Earl Simon. Han fick ju en bra position trots spår 8. En riktigt fin avslutning. Det var halvspårskörning där i sista sväng, men hästen, han har krafter kvar över mål och häftigt att se honom i Sverige. Första gången på svensk mark för såväl häst som tränare, och det kändes som det fanns mycket sparat. Han ville på 1,09,5. Matteus. Ja, vad känner du i det här läget, Jarmo? Ja, det är en massa känslor och nu löste det sig väldigt bra från det här spåret och fick perfekt lopp. Och sen så ser jag inte hur det här kommer att stå om man fick kämpa för att vinna, men det kändes bra i alla fall. Vad tror du nu till finalen, Jarmo? Ja, jag hoppas att han kan upprepa den andra prestationen samma dag. Det har jag inte varit med om tidigare, men det gick ju inte för fort heller, så att det borde finnas lite kraftig kvar till finalen. Studion säger det, att han avgör i ett nafs, han avgör enkelt. Okej, det låter bra. Grattis! Tack! Den timide travtränaren Jarmo Niskanen har en superhäst i Earl Simon. Franco Vri kör ett perfekt lopp. Någonting som de franska kuskarna emellanåt haft svårt att göra just på Solanda. Han kom ju väldigt bra till automatiskt när det blev lite galoppen. Men han gjorde absolut inga fel i surken. Det var som att det här har gjort 1000 gånger tidigare. Det var en strålande insats av både häst och kusk. Och den här blev inte så jäkla enkel att tas med i finalen. Han såg ju obrukad ut. Ja, han såg ofullt lyckad ut. Och framförallt det här med att han kom i